Hej och välkomna till vårt Staden-projekt. Vi tänkte nu dyka ner i Södra Ängbys historia. Häng med! Södra Ängby, även kallat den vita staden, ligger på en höjd invid Mälarens norra strand, ungefär mellan Blackeberg och Judanskogen. Innan Södra Ängby bebyggdes bestod området av jordbruksmark, ängar och massor av skog. Hela Ängbyområdet, bestående av ungefär 500 villor, byggdes mellan åren 1930 och 1950. Men på grund av Södra Ängbys svåra terräng byggdes Norra Ängby upp först. Det gällde att spränga så lite som möjligt för att behålla naturen. Därför är gatorna idag väldigt slingrande och backiga. Längs sluttningen ner mot vattnet där Ängbybadet ligger finns även små stugor kvar från det tidiga 1900-talet. Vid 1936 invigdes badet, mycket tack vare Stora Ängbys trädgårdsstadsförening och Bromma byggmästareförening. Det lyckades få Stockholms stad att släppa till medel så att en badanläggning med bryggor, omklädningsrum, hopptorn och anlagda sandstränder kunde byggas. Ängbybadet kom att bli ett viktigt försäljningsargument för att få familjen att flytta till Södra Ängby. Med tanke på områdets lugna och hemtrevliga atmosfär med mycket natur har många barnfamiljer dragit sig hit. Beläget bara ett stenkast från den lokala tennisklubben, fiket, campingen och badet får området en mycket familjär känsla. You got to be free. Come together right now. Over me. Intill Södra Ängby ligger naturreservatet Judanskogen. En mycket populär plats för lek, picknick och skogspromenader. Skogens östra sida omges av Södra Ängby och den norra sidan av Norra Ängby. Judanskogen blev år 1995 Stockholms första naturreservat. Mitt i skogen ligger sjön Judan som skogen även fått sitt namn ifrån. Idag anses Södra Ängby vara världens största bevarade modernistiska villaområde. Albert Liljenberg var stadsbyggnadsinstruktör och ansvarig för planen av det numera K-märkta området. Vilket innebär att man inte får förändra byggnaderna hur som helst, med syftet att bevara det kulturhistoriska värdet. Till skillnad från småstugebyggarna i Norra Ängby byggde Södra Ängbys hus av enskilda byggmästare, vilket gjorde att bortsett från fasaderna kan husen skilja sig ganska mycket från varandra. Villorna var avsedda för den övre medelklassen. Byggnaderna skulle helt och hållet utformas utifrån sin funktion, alltså den funktionalistiska stilen, även kallat funkis. Fasaden på husen skulle inte längre smyckas ut och komponeras utifrån de klassiska förebilderna. Istället skulle husen vara släta, ljusa, oftast putsade och odekorerade med platta tak och lådliknande former. Vilket vi tydligt kan se här i Södra Ängby! Dock uppvisar inte husen alltid funktionalistiska detaljer invändigt. Där fick istället byggmästaren tillsammans med den blivande husägaren mer fria händer. Friends are gonna try to move your feet. You see, I am Wonder Mike, and I like to say hello to the black, to the white, the red, and the brown, and the purple, and yellow. But first,
But I brought two friends along, and next on the mic is my man Hank. Come on, Hank, sing that song. Södra Ängby har fått karaktären av en stor sammanhängande park, just för att det endast tillåts att ha trådnätstaket mellan tomterna. De flesta gatorna i Södra Ängby är uppkallade efter konstnärer, såsom Carl Larssons väg och Roslinvägen efter Alexander Roslin. Intill Södra Ängbys bostadsområde ligger Södra Ängby skola. Verksamheten omfattar förskoleklass, fritidshem och grundskola med årskurserna 1-9. Skolan byggdes strax efter andra världskrigets slut och var klar 1946. Precis som bostadsområdet är den byggd efter den funktionalistiska stilen.